Årsredovisningen är ett obligatoriskt dokument för kommunen. Den ska upprättas varje år och är dessutom offentlig. Det är här inne årsredovisningen beslutas av kommunfullmäktiges 31 ledamöter. De beslutar om kommunen har gjort det som fullmäktige faktiskt sagt att vi ska göra. Det man tar ställning till är om kommunens verksamhet är uppfyllt de mål som satts, både verksamhetsmål men också kanske än viktigare, har budgeten hållits. Lite förenklat kan man säga att årsredovisningen är en redogörelse för hur vi har förvaltat våra medborgares pengar. Vård och omsorg är den största verksamheten i kommunen, i alla fall rent ekonomiskt. Budgeten är nästan 175 miljoner kronor. I år blev det ett underskott med nästan 13 miljoner kronor. Här har kommunen en stor utmaning framöver. Vi blir fler som är äldre och våra äldres behov ökar. Skolan gick också tungt under 2018. Med en budget på nästan 155 miljoner kronor så blev underskottet cirka 4 miljoner kronor. Vi befarade ett betydligt större underskott vid delårsprognosen, men verksamheterna har jobbat hårt under hösten med effektiviseringar, vilket också gav resultat. Att kommunen exploaterat här i Morängsviken gav ett överskott om cirka 1,5 miljon kronor. Vi sålde 3 stycken tomter under 2018 och nu hoppas vi sälja ännu fler tomter under 2019, vilket ger ett viktigt tillskott i kommunkassan. Men hur gick det då 2018? Trots underskott i våra kärnverksamheter så gjorde vi ett överskott på 5,6 miljoner kronor. Det är inte långt från den budget på 8,8 miljoner kronor som kommunen hade som mål. Nu fokuserar vi på 2019. Även detta år kommer det att bli en stor utmaning för våra verksamheter. Vill ni ta del av hela årsredovisningen så finns den att läsa på vår webbplats www.nordanstig.se.